Hej! Varsågod. Kolla vilket snitsigt buffébord jag har dukat upp här. Här har vi de tävlande artisterna i deltävling 1 som går av stapeln i Göteborg den 4 februari. Först och främst har vi ju den stora schlagervinnaren Charlotte Perrelli. I år så tävlar hon med balladen Mitt liv. Boris René som slog igenom förra året. Frågan är om han kommer toppa förra året. Vi har ju Ace Wilder som deltar för tredje gången. Hon tog ju silverplacering första året hon var med. Och förra året tog hon bronsplacering. Nu siktar hon ju förstås på guldet. Sen har vi Dinana, en personlig favorit. Alla kommer väl ihåg Make Me La La La. Tjejen med det rosa håret, som nu även har fått inslag av lila, är tillbaka med One More Night. Väldigt nyfiken på den låten faktiskt. Sen, det kanske roligaste av allt i hela startfältet och det som jag faktiskt tar fram emot jättemycket är ju Det vet du. Killarna som har haft en egen talangsåpa i TV4. Sen har vi två stycken nya namn för mig som är två av de mer hiphop-influerade bidragen i årets tävling. Adriana som ska sjunga en låt som heter Amare och Nano som sjunger en låt som heter Hold On. Två namn som jag inte känner till men som jag är väldigt nyfiken på. De känns som två just nu iskalla debutanter. Men som vi vet i den här tävlingen så är man debutant så kan det antingen gå käpprent åt skogen eller också så kan det gå hur bra som helst. Det skulle ju kunna vara så att någon av de här två tar sig hela vägen direkt till final. Om jag då skulle tippa så här utifrån och inte ha hört låtarna, vilka kommer gå till final, kanske rent av skrälla sig till final, så skulle jag nog tippa på, jag tror att de här killarna, det vet du. Jag tror att de här killarna kommer skrälla sig direkt till final. Framför alla de andra. Jag tror även att det är de här killarna som ropas upp först av alla. Sen skulle jag tippa på att Ace Wilder tar tredje gången gilt och går till final. Medan vi får se Dinana i andra chansen tillsammans med Charlotte Perrelli. Boris René tror jag kniper femteplatsen. Och sen tror jag tyvärr att de två hiphop-bidragen som ju kanske tar ut varandra hamnar på en sjätte och sjunde plats.